Hey, Alijopa, yo er Saúl Rodríguez, ook Dena, Aren Snap, Genom Gong of Cooks, ook Engie Spice, Somar Don Vertig, wie kom er dan ben onder hele koers? So, first is kan je installeren Cooks, ook de Things, i Canvas, aanwijzingen op your man data. So, first kan man installeren Cooks S Vertig. Ik ga Cooks. Are in the vanlig Cooks Vertig, de in Cooks S, son betider Spice. So den har version fungerar med till exempel en NG Spice eller annan Spice simulator. Som det är viktigt eftersom den vanliga Cooks fungerar inte för oss. Så du har anvisningar för hur kan installera man Cooks för Windows, Linux och Mac. Så det var lite annorlunda. Sen ska ni installera också ngSpice. Så det finns också anvisningar för Windows, Mac och Linux. Och till sist, ni måste ladda ner eller klona all material för den här kursen som det finns i GitHub. Så det är den tre steg som ni måste göra först. Installera Cooks S. Installera ngSpice och ladda ner all kursmaterial. Så den här filen finns i Canvas. Så det är en uppdaterad version av den här filen. När ni har installerat och laddat ner all material, det finns en liten konfiguration som vi måste göra. Så först, vi går till File, Application Settings, Locations. Och ja, vi måste ändra den här. Den här länken måste pointera till det kursmaterial som jag har laddat upp i GitHub. Så allting finns i den här mappen. Så alla föreläsningar, exempel som jag använder under föreläsningar, övningar och alla hemlabbar finns här. Så du måste pointera här. Och ni måste också ändra den default simulator. Så select default simulator. Och det finns flera att välja, men vi kommer att använda den här kursen ngSpice. Och ja, ni ska ändra också här. ngSpice executable location. Ifall ni använder Linux, det är direkt ngSpice. Fast om ni använder Windows. Så måste ngSpice installeras i den här länken, i den här mappen. C-Spice. Så det är något viktigt. Annars kommer Cooks S inte fungera. Så det här executable location måste finnas här. Och det var allt. Så det är helt installerat och vi kan börja jobba.